Ja, vad mytigt. Ska du och jag ha lite utflykter, va? Men, har du bajat, lilla Vilma? Va? Det var väl inte så himla smart när vi är på utflykt. Åh. Men, oj. Åh, shit, jag... Nej! Fan också! Åh, vänta lite. Så, lugnt. Nej, men helvete! Vänta, vänta, lilla gumma. Här, vänta. Nej, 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 nej. Nu... Men... Åh! Oj, oj, oj. Så, vi gör... Ja, vi byter i vagnen. Ja, då. Satan! Oh. Ja, så ja. Tjenare, mannen! Tjena, Ove! Är det Daddy of the Year, eller? Ja, precis. Du är också ute och rastar avkomman. Ja. Jag hörde att du var gräsänkling. Ja. So am I, old boy. So am I. Ja, bra. Ja. Jag måste byta på henne. Jag förstår. Jag går och parkerar fotbojan. Men du, vilka mackor! Ja. Wow! Oj. Är det okej om man tar en tugga? Absolut. Eller du, vänta! Är det Dijon du här? Va? Nej. Nej. Det här var inte Dijon. Den var... Lite pikant i smaken, lite unken smaken. Den är inte gammal, den här. Den är lite speciell, den där senapen. Den är hemgjord. Det är mammas recept. Du ska inte äta mer än den där nu, tror jag. Inte? Nej. Du får hälsa mamma att hon får se över det där receptet, för att det här var inte bra. Det var inte bra. Tack för hjälpen, Ove. Det var enormt, enormt snällt. Fan, hur är det med Ove? Hur är det? Jag mår inte bra. Gör du inte? Nej. Varför då? Vad fan? Vad fan är det? Vad fan är det här? Men har du bajsblöja och bröd i samma... Det har kommit bajs på brödet. Vad menar du? Det där är bara... Och vi har hann inte, förlåt. Du ser mig äta en bajsmacka och du säger ingenting. Det gick så jävla fort. När du väl började äta så var det liksom för sent att säga någonting. Så jag kände att jag inte riktigt... Jag står och förtär skit. Och du håller käften. Jag står och pratar om smaken. Om hur annorlunda och pikant den är. Dijon-senap. Och så är det avföring jag äter. Ja, men det var ju liksom... Det var ju så här mycket... Liksom gult vällingbajs bara. Det var ju... Oj, oj, oj. Ove! Hör du? Ove! Nu har Marielle bajsat här. Kan du ta henne? Eller jag kan byta på henne i och för sig. Har du...